Lite mycket roligare, så jag skulle kunna använda skotet istället. Lina, känner du att båten lutar för mycket? Skota istället för att vrida på rodret, okej? Okay? Så när jag är på väg att tippa för mycket, så skota in lite. Så håll lite längre ner på skotet. För då stabiliseras den när du skotar. Den här skotron, där känner hon kanske att båten åkte ner lite.